lite eller? Det kan vara kul att se själv ju på hur krypet ser ut. Eller hur? Ja. Jag ska bara få henne att vänja sig vid igen att starta lågt. Nu är du lite uppspelt, min vän. Ja. Du blir så busig när du viftar där bak. Du viftar där bak så är du lite busig. Det gäller ju att hålla rätt, att de är på rätt energinivå. Hon har ju rätt mycket av... Ja, vad ska du ta nu då? Jag tar vatten. Du kan ta tungen. Precis. Den rullar så är ju Lukas på till. Du är busig. Då håller vi där då. Men...